NTA-konceptet består av olika tema inom NO och teknik där man har det i olika årskurs. Fördelar med NTA är att man får med alla, även de elever som inte är engagerade i klassen i vanliga fall, blir engagerade när man har NTA. Och det är så att de frågar efter NTA-lektioner. De går hem och fortsätter och experimenterar och jobbar med det som man har jobbat här på skolan. Och det tycker jag är helt fascinerande. Just nu jobbar vi med NTA-temat rörelse och konstruktion. Och det är väldigt mycket fysik och teknik i den temat. Idag så bygger vi på våra bilrobotar som vi har hållit på med i ungefär kanske några veckor och programmerar dem med mikrobit. Man måste planera lite, man måste tänka lite i förväg om man bygger, eller så måste man vara lite extra noga när man programmerar, för annars så kan det gå ganska fel om man bara gör fel på en liten sak. Jag tycker att det som är skillnaden, det är att det kanske är lite mer fritt typ, eller man behöver inte liksom jobba så jättemycket med en speciell sak, att man måste skriva ner så mycket, utan det är liksom att man upptäcker lite själv. Det barnen förväntar sig när vi har ännu lektioner, det är experiment. Det är det praktiska de efterfrågar hela tiden. Men tidigare så har det inte varit så när jag har haft mina NO-lektioner. Då har jag inte haft möjlighet, man har inte haft den tiden, man har inte haft materialet. Så det har varit så att man har sprungit till ICA för att köpa lite sockerbitar eller ja, något annat för att ha det materialet. Det har varit bökigt att få till så att man har kunnat experimentera. Och de experimenten man har gjort, det har varit enstaka gånger som man har gjort det. Med NTA så jobbar vi praktiskt hela tiden och det är röd tråd i det hela. Och det tycker jag är jättebra. Tidigare har man plockat och försökt att få med så mycket som möjligt. Ändå har man inte lyckats när det gäller experimentdelen. Man har gett eleverna den teoretiska delen. Ja, men jag har inte sett de här nöjda eleverna som jag ser efter NTA-lektioner. När de får ett fordon och rulla, den glädjen har jag inte sett tidigare när jag inte haft NTA. Jag kan ta ett exempel som kemiförsök, när jag jobbade med kemiförsök. Då som lärare är det ganska skönt att veta att när jag har jobbat med ett tema så har jag jobbat med alla förmågor som finns inom NO. Och det får jag inte med vanlig material. Ja, om man har typ en lång lektion, kanske en timme och 20 minuter, och så sitter man där och så kanske det är genomgång, så ska man anteckna hela tiden, så blir man ganska trött på det. Jämfört med om man till exempel nu som vi gör, att vi bygger, så liksom följer vi instruktioner om när man programmerar först, och sen så börjar vi bygga ihop bilen, och då så är det liksom olika steg, så det blir lite mer variation. Roligt är det. Jag har roligt med eleverna. Och jag tycker att det smittar av sig när barnen säger att läraren också gillar det här. Så vi lär tillsammans, brukar jag säga till mina elever.